Kan du inleda med att berätta kortfattat om historien bakom Catena Media och vart bolaget befinner sig idag? Bolaget grundades 2012 av Erik Bergman och Emil Tedell på Malta. Bolaget fick sin första investering samma år av Optimizer Invest som köpte 50% av bolaget. Man höll på med försäkring, man höll på med lead generation inom bingo, det var primärt. Efter intåget av Optimizer Invest så fokuserar man på casino, vilket de har gjort upp till för ungefär ett år sedan. Vi har gått igenom en börsnotering februari 2016. Vi flyttade sen till Midcap OMX i september 2017. Vi har per idag också gjort 27 uppköp, vilket har ett värde av totalt 2,5 miljarder svenska kronor som vi har handlat bolag för. Vi är idag 250 anställda heltid, baserade på Malta, Belgrad, London, Las Vegas och Tokyo. Vi har även 140 stycken frilansjournalister som då skriver content till våra sajter. Så det har hänt mycket på 5 år, vilket vi är nöjda med. Och vi tror att det kommer att hända mycket nästa 5 år. Ni har nyligen kommunicerat nya finansiella mål. Kan du berätta om dem samt hur ni ska gå tillväga för att infria dessa? Våra initiala mål satte vi ju slutet 2015 när vi förberedde oss inför notering på First North 2016 i februari. Vi tyckte att de målen var lite förlegade i förhållande till det bolaget vi är idag. Vi ville göra det tydligare var vi skulle ta bolaget. Vi har ju nu satt ett mål att vi ska göra 100 miljoner EBITDA 2020. Vi har också kommunicerat att vi ska göra det genom fortsatta förvärv, men att också vi ska växa double digit organiskt genom vår existerande verksamhet. Och det är det som kommer ta oss till 100 miljoner. Vi känner oss ganska komfortabla med detta. Vi har gjort budgetar och hela organisationen i sig är införstådda med hur vi ska nå detta internt. Vi har redan påbörjat resan genom förvärv. Bara senaste veckorna har vi varit aktiva. Vi kommer att se en fortsatt aktivitet. Vi har också gjort ett intag i den finansiella sektorn som vi tycker är jättespännande. Ni kommer att se oss göra förvärv inom nya geografiska områden. Primärt reglerat och vad vi kallar soon to be regulated. Vad är din syn på förhållandet mellan er och nätspelsoperatörerna? Alltså förhållandet har varit ungefär detsamma. Jag har ju varit i den här industrin i 15 år. Generellt så har ju lead generation stått för någonstans mellan 30-50% av den trafik som speloperatörerna har fått till sig. Och det har inte ändrat sig med åren. Det man också ska säga är att relationen mellan lead generation och de stora då, liknande oss som i mångt och mycket market makers på trafik idag, och kontaktytan på hos våra kunder, operatören då, har ju gått ifrån att kanske vara en account manager till att då ligga på CMO eller CFO eller CEO. Vi kommer helt enkelt med så mycket trafik idag så vi är så viktig samarbetspartner för operatörerna. Sen kan det givetvis kanske variera mellan bolag och bolag. Men i den positionen Catena Media är idag så anser vi att vi är en nyckelspelare för deras framgång. Både nu och kommer vara framöver. Hur tror du den stundande spelregleringen i Sverige kommer påverka er affärsidé? Jag tror att den kommer vara positiv. Vi har ju sett ur Catenas position idag. Vi har ju idag 60% av våra intäkter från reglerade marknader med reglerade partners. Vi har sett en stabilitet. Vi har fortsatt kunna bygga på vår kundrelation. Vi har tagit bort en osäkerhet i förhållande till vad som ska hända. Vi har också sagt att om vi skulle räkna med Sverige, alltså soon to be regulated, så skulle vår procentuell liksom, kaka av vår business som är regulated bli betydligt mycket mer större. Så jag tycker att vi är väldigt komfortabla med vår position. Och där vi tittar på de förvärven vi också nyligen har gjort skapar den stabiliteten där vi bara fokuserar på marknaderna som är reglerade eller som ska bli reglerade. Genom förvärv har ni tagit steget in i finanssektorn. Kan du berätta hur tankarna går kring det? Vi gjorde en genomgång på ett antal lead generation-vertikaler. Uppemot 30 stycken tog vi. Och då
tittade vi på de vertikalerna som hade samma marginalmål som vi har. Vi tittade på där det finns en ökad trafik, där vi kunde använda vår geografiska spridning. Där det också var samma betalningsmodell, alltså revenue share, CPA, hybrid och en fixed fee. Det tog oss ner ganska snabbt till finanssektorn. Sen är ju finans väldigt stort. Det finns ju allt ifrån lån till försäkring till kreditkort. Det är ett väldigt spann. Vi såg att vår styrka och där vi ser att vi kan växa snabbast kommer till finansiella tradingtjänster. Alltså valutahandel, aktiehandel, fondhandel och CFD. Där finns otroligt mycket att göra. Man ser också att de nya onlinebaserade plattformarna tar väldigt, väldigt mycket marknadsandel från de traditionella bankerna. Man ser att kunderna, alltså B2C, slutkunden, blir mer aktiv i sitt eget tradande för att de tycker att det är enklare att vara delaktig då. Så att det är höga sökvolymer. Marknaden, det finns väldigt mycket att göra där. Jag har sagt flera gånger att jag likställer liksom finans lead generation marknaden med vad online gambling var för 5 år sedan. Där är väldigt mycket små aktörer, men det är ingen som riktigt har tagit greppet av den marknaden. Sen kommer det fenomen som just nu sker i världen med bitcoin, som gör att det blir otroligt mycket sökvolymer på allting som håller med trading. Nu gör inte vi bitcoin idag, men det skapar ett intresse för online trading och en förståelse, och den vill jag ta vara på här nu.